Känn skillnaden med en greppstrumpa från Skillsocks. Använd rabattkoden på skärmen så får du 20% rabatt på ditt köp. Länk i beskrivningen. What do you say about this first half from you? Well, what can I say after 0-4 at home? It's fucking embarrassing. What's the problem? Everything is problem. We don't play. Ja, Nikola Djurdjic som är väldigt förbannad säger att det var pinsamt, en pinsam insats. Naibe Sara. Bramson. Han får inte ta på bollen och den går i mål. Det kvitterar till 1-1. Hemmalaget för utdelning i den 74:e minuten. Och det är vilda protester, framförallt från Falsetas och Wahlström. Det var en annorlunda situation. Nick Anton Pettersson, den är kvar för Jonathan Ring. Ännu mera Ring och den där går till 1-1 för Djurgården som kvitterar efter 47 och 20. Efter 47 och 20. Och Östersundsprocesserna är omfattande. Efter 47 och 20 när domarna till... Nu är på väg ut till Ian Birchnell i Östersund och han blir uppvisad på läktaren. Nu blir Östersundstränaren utvisad och uppvisad på läktaren. Efter att Östersundsprotesterna av den här Djurgårdskvitteringen som Östersund anser kom långt efter att, efter att tiden skulle ha varit ute, så blir alltså Börsner nu uppvisad på läktaren. Jag är också hungrig. Mm. Mycket bra. Kan peta och sticka. Rundar Strand. Oj, som det. Har ett gult kort redan. Nej, fick han och gräver. Här kommer kort nummer 2 på Simon Strand. Femte och sjätte gula kortet för säsongen ger honom här ett rött i den 32:a minuten. Ja, det var en fruktansvärt irriterad Simon Strand som blev utvisad och på vägen ut, alltså slå till kameran här vi har mellan bänkarna. På vägen ut, det rinner helt enkelt över. Även Elfsborgs bänken är väldigt arg. Här då, Johannesson skjuter. Johannesson skjuter inte på returen. Hedman tappar bollen. Visar rött kort. Han visade rött kort här nere. Och ett gult. Då kommer de mot dig 200. Positionen, vad är dina kommentarer kring, kommentarer kring det hela? Jag tycker det riktigt, riktigt dåligt av domarna, domarinsatser idag. Jag är riktigt irriterad, så jag bjuder på rubriker till Aftonbladet, jag bjuder på rubriker till Expressen, så varsågoda. För det här är inte bra nu för vad svensk fotboll. Tack! Kan inte boxa undan bättre än sådär. Frick i andra vågen. Och här, Hedlund! Och var är bollen? Den är inte inne, menar den assisterande domaren. Inget mål för Elfsborg! Och Hedlund tar en boll och sparkar mot den assisterande domaren. Han tar upp bollen fastän den är i spel. En som ligger bredvid Vaikla. Och sparkar den i riktning mot assisterande domaren. Hon kommer bli varnad. Men var bollen inne eller inte? Stensson till Edari. Persic, och här är det Dari som gör sig skyldig till en förseelse mot Osman Agic. Och bollen var ju inte i närheten. Ja, vi ser han springer in där och knuffar om. Oj, den satsningen från Aymar Cher. Och nu blir det fullt. Gruff! När Sören Rex kliver in. Tappar det helt. Och tappar det. Och nu fortsätter spelarna. Och Ekberg får lugna ner det här. Ja, Rex kliver ju in från sidan. Och tar en lång löpning. För att markera...